Uppgift nummer 11 eller 13. Den röda kurvan som ni ser där i figuren visar hur folkmängden i miljoner i ett område avtar med tiden x år. Bestäm ett närmevärde till y' 20 med hjälp av figuren. Så närmevärde kan vi kanske tänka på den här punkten och den här punkten. Så har vi den här punkten här 0 och 80. Så k-värde på den, k-värde är lika med 55 minus 80 dividerat med 20 minus 0. Så har vi, vad blir det? 25 dividerat med 20, alltså negativ. Med 5 så får vi negativ 5 fjärdedelar eller negativ 1,25. Så i ano då, för att så i prim 20 är lika med k som jag fick här. Så i prim av 20 är lika med negativ 1,25. B då, ge en tolkning av vad värdet på y prim 20 betyder för folkmängden i detta sammanhang. Jo, vad du kan säga är att 20 är ju år, så har vi t lika med 20 år. Så när kan jag skriva t är lika med 20 år, då minskar befolkningen. Här handlar om folkmängden, inte befolkningen. Folkmängden med hastigheten 1,25 miljoner per år. Så.